blev alltså introt här då till Parishjulets musikvideo om och om och om igen. Sofia är inte på plats nu, för hon kommer vara med senare när vi är uppe på taket. Så det här är en liten mystagning genom Söder Söder. För när vinbarna stänger och natten framför oss är två, som en film utan slut med verklighet inpå. Och när mörkret faller och livet tar oss någonstans, i en ny stad av drömmar där ensamheten fanns. Ja, där ensamheten fanns. Varför går vi alltid fel? Om och om och om och om och om igen. Vi går alltid fel. Om och om och om igen. Jättebra. Fan vad snyggt det där var. Vad säger Fredrik? Asläckert. Ja, fan. På slutet ska jag vrida över ditåt, för vi vill inte se ut serveringen. Nej. Jag vrider över det. Bra. Det kommer bli... lite mer vatten innan. Grymt. Okej. Okay. Nu börjar himlen bli lite fin också. Varför gör vi alltid fel? Om igen. Vi gör alltid fel. Om igen. Fan, det här blir okay. Jävligt snyggt med det här. Det här kommer alltså bli asnyggt. Jag tycker det. Det är jättefint. Jag börjar få självförtroende nu som regissör. Ja, det är klart. Jäklar. Grannarna säger nu då. Jag tar någon mer. Jag tar den, varför inte? Oh, nej. Nej, nej, nej. Har vi någon mer som ska upp? Lycka till då. Ska du sköta den här istället? Du kan inte istället. Stina är sköter den. Stina sköter den. Stina här. Du kan inte vrida ner den eller? Du trycker bara på play. Lade den så? Vrida ner den och har den uppe så. Du måste sänka mixstativet lite till. För bild ser ut som att det är i ansiktet. Bara sänk ner det. Där, stopp. Bra, där har vi det. Dina händer som värme. Stormen drar. Där i mörkret vi försvann. Alla löften och lögner. Allt det vackra som du sa. Har någon kastat sig ut för ett stup? Vad finns du kvar? Vad finns du kvar? Varför går vi alltid fel? Om och om och om.